Okej, jag heter Ingvar Mauritsson och är pensionär och har en fråga som du kanske kan ge mig svar på, varför det finns så mycket ondska här på jorden. Det är liksom obegripligt. Frågan om ondskan och ondskans problem, Ingvar, är en fråga som har bekymrat många i alla tider, skulle jag vilja säga. Hur kan det finnas en god Gud med tanke på all den ondskan som finns? Inom teologi kallar man detta teodicéproblemet och är ett ämne som det har skrivits mängder av böcker omkring. Det går inte att svara kort och enkelt på den frågan. Bibeln själv arbetar mycket med frågan om ondska och godhet. Och det viktiga är att komma ihåg att Gud har skapat oss människor till att vara medarbetare i Guds kärlekshandlingar till mänskligheten och till skapelsen. Och när vi människor inte gör det utan snarare utövar ondska, så är det ju faktiskt i första hand vi som har misslyckats och vi som har brutit det förtroende som Gud har gett oss. Det förändrar inte frågan om Guds existens eller Guds närvaro, men det påverkar i allra högsta grad frågan om vårt ansvar för skapelsen runt omkring oss. Ondskans ursprung finns det då olika sätt att förklara på. Bibeln beskriver det på olika sätt i sina olika berättelser. Ibland pratar vi om det som kallas syndafallet. Vi pratar om ondskan, djävul och satan och så vidare. Vad man menar är helt enkelt att Gud har gett ett förtroende i sin skapelse som det nu finns en förväntan på oss människor att stå till Guds förfogande, inte till ondskans förfogande.